Noll idag på Tinkertstam. Hur såg du matchen? Vad sa du? Hur uppfattade du matchen? Nej, men det är en jämn match. Vi har lite svårt i första att få ner den bakom deras backlinje. Med ha lite vind och motvind och sådär. Sen i andra så tycker jag vi går ut och gör det vi har sagt i halvtid. Då har vi har lite nippar i andra, men jag tycker det som helhet så ser det jättebra ut. Vi skapar många chanser, men är smarta här i slutet också och håller i den. Mm. Så var ni väldigt duktiga att hålla bollen också, tycker jag. Mm. Ja, men det är någonting vi har förbättrat väldigt mycket i år. Förr har det varit väldigt mycket längre passningar som vi har varit bra på, men nu har vi börjar med att dra isär dem och sen hittar vi oss igen. Och hur känns det nu efter fyra matcher? Det känns jättebra. Det här var viktiga tre poäng att ta. Vi startade lite sådär halvvärs. Vi fick inte in våra målchanser, men nu tycker jag vi är riktigt heta. Så det känns jättebra. Okej, tack så mycket. Tack!